Anledningen till att vi valde Brännehult lagersystem för vår byggnation av vårt nya däckcenter har varit många. En stor del har varit att det inte bara är en återförsäljare av pallstallager utan att det även är en tillverkare. Där vi har haft en väldigt stor möjlighet att påverka utformningen av hela anläggningen. Vi har varit runt och tittat på många olika förvaringssystem och vi följt på det här däckstapningssystemet mycket tack vare att vi får in väldigt många hjul på liten yta samtidigt som minimerar vi den manuella hanteringen i form av med pallhantering och så vidare. Väldigt mycket arbetsmiljö och ledtider som har varit en stor del till det här systemet. Säkerheten har varit extremt viktig för oss med tanke på att ett väldigt stort system att vi kommer att vara mycket personal som hanterar det under våra arbetstoppar. Ungefär 2 år sedan så började vi diskutera att om vi skulle bygga ett däckcenter, ett stort centralt däckcenter i Malmö. Det gjorde vi i samband med att vi byggde ett mindre däckcenter på en liten anläggning som jag har utkantat i Malmö. Cirka 2 år har vi projekterat detta. Sen från det att vi tog ett beslut vilken leverantör vi skulle använda så skulle jag säga att det har tagit cirka 5 månader tills där vi är idag. Kvaliteten på installationen och arbetet har varit mycket högt också.